Tjena Max Nyman och detta är 90GQ Create. Sist så försökte vi samla en jävla massa material till nya maskiner. Men kraften kommer tillbaka till the scene of crime. Och mitt i allting så kommer Dr. Teed som verkar vara en jävla semigud. Men han berättar att han vägrar gå in i Nether själv och vill ha våran hjälp. Sen går vi och terroriserar någon blå snubbe helt utan anledning. Men medan vi gör det så ger någon oss en tiger i vårt läger som mördar Kia. Detta gör att vi bara glömmer av det sekunder senare och lagar en macka. Sen kommer vi på att för att bygga en specifik maskin så måste vi gå in i Nether. Och som på klockslaget så kommer Dr. Teed ut och vill hänga med. Så det sista vi gör är att gå in i Nether. Ja, men nu är det ett bra tillfälle att crafta blazeburner, för det finns ett crafting table där borta. Okej, okay, jag har craftat en empty blazeburner nu. Vad skulle vi leta efter? Netherrack? Blaze har vi. Du pumpte ju vårtor också till något, eller? Nej, quartz blev det ju också. Quartz? Quartz finns här borta ju, här borta finns det. Är det utforskat? Har ni hittat något fortress eller någonting sånt? Nej, jag dog, blev traumatiserad och gick till er. Ja, ah, okej. Okay. Ja, för vi är definitivt att lita på. Folk har litat på oss genom generationer. Ja, men jag tänkte att ni kan ha fått några högerklickor i varje fall. Det är bättre att vara en grupp. Det kan ju vara ju. Jag är glad över att du ser oss som att det enda viktiga med oss är att vi är en grupp. Ja. Oj, här var det läskigt. Oj, här dör man rakt av om man blir mördad. Eller ja, det gör man om man blir mördad oavsett. Men. Så du menar att vi kommer bara hugga i all oändlighet? Där gick min pickaxe, men jag har en till pickaxe på. Jag har också två rötna pickaxe på. Vi är förberedda alltså. Det får inte ni vara så negativa, vi kommer ju klara det här. Jag är positiv. Titt, vi kommer dö. Vad är det i taket där uppe? Taket? Ja. Oh my god, what the fuck? Vad är det för något? Gör något, Dr. Teed. Gör något. Vad fan är det? Den är farlig. Vi dödar den. Kom igen, på honom. Va? Är den, fan, ska det gå dörren? Det har vi ju sån där grejer. Det där är... Jävlar vad mycket sånt det finns. Jävlar mycket. Kan vi ens hugga såna med våra skitgrejer, va? Ja. Vad fan är det här? Oh shit! Vad hände precis? What the hell? Explosion. Men om man har sönder blocket under då? Nej, det funkar inte. Försökte du precis hacka systemet? Ja. Jag har IQ 2000. Ja, fast blomman var ju smartare än dig så. Det här var inte bra, Uh-oh, han kommer med en jävla gris där borta. Nej, men tog han med sig en hel gris? Jag skjuter han. Ja, men... Oh my god. Ja, snyggt. Hey, kolla, den har en annorlunda porkshop. Vi kan ju hamburgare av den och sälja den jättedyr. Man kan göra typ den bästa maten i spelet. Liksom man lägger ut den tar två block, sen tar man en tallrik, lägger hål i tallriken och får skitbra mat. Max, du kommer ihåg det va? Ja, jag kommer ihåg det. Tallrik och mat, två block. Det är det jag kommer ihåg. Du ska bara lägga den på en tallrik, det är det du ska komma ihåg. Ska lägga jäveln på en tallrik bara. Du klarar det. Åh, snyggt, Max. Oh, jävlar. Snyggt. Du är ju bäst. Det där trodde jag inte om dig. Nej, jag trodde inte om dig, eller? Du är typ en värdefull person i society nu. Tack, ja, du var tack guard, så mycket. Liksom. Vänta, har ingen hittat ett fortress än? Nej, jag tror inte det. Jag inte så vi kan bli stenrika på att hitta ett fortress. Vi är de första i hela världen som gör detta. Fattar du hur högteknologiska vi är? Åh, jävlar, en gris. Oj då. Ja, vilket svin alltså. Låt han. Jävlar. Okej, okay, Max, glöm inte lägga det på en tallrik. Två. Nej, exakt. Och två blocks också. Ja, exakt. Två blocks. Men så blir det stor. Vad är det här med jävla master jump? Kommer fan dö där ju. Wow! Shit. Vi har gått om tid för vi har Dr. Teed. Låt som ett typ barnprogram. Du hade funderat på att skapa barnprogram, Dr. Teed. Ja, dåliga nyheter. Det är en spawner. Är det fel spawner? Ah, det är fel spawner. Nu är det någon som frågar om vi hittar Blaze spawner. Ska vi skriva till dem att vi har hittat den så att de tror att det är, så att de tror att det är över? Liksom. Ja då, såklart. Ska vi skicka coordinates till dem som är helt fel?
Ja. Ja. Vi skickar till den här då, så får de gå hit. Och så lämnar vi en skylt där det står prankad eller något sånt. Nej, fan vad elakt. Kan inte vi göra det? Jag har trä på mig, jag ska bara göra det. Alltså, det kan vara en danke här nu. Men varför står det slash damn-site här? Fan, jag känner mig lite taskig nu. Jag insåg nyss, det finns ett fortress på mappen ju. Visst det? Ja, men den är ju precis vid starten ju. Men, oh my god. Alltså, vi är äventyr. Magmask, va? Vänner. Men alltså, du doktor Tid, kan ju inte säga att vi är vänner ifall du sa förut att du bara utnyttjar oss. Vad är det här? Jag dog. Du sätter han i fängelse sen, den här snubben. Jättetigen. Jag har alla trasiga pickaxes redo, för att om vi ska ut till taket och göra detta så behöver vi många trasiga pickaxes. Jag har massa koppar så jag kan göra många trasiga pickaxes. Men vad bra. För att jag har en sjundedel kvar av min. Här har vi en workbench om det behövs. Ta han. På honom. Glöm inte lägga den där på en tallrik. Och två blocks. Man blir hungrig av det, men det är inte lursigt. Jag lägger den på en tallrik. Ja, och två blocks. Men nu är det grösen. Nej, det är ganska många mat som bara sätter ut och så högklickar man på det med en tallrik. Och det är inte de bästa maten i spelet. Folk faktiskt för in konfiggen jag gjorde. Menar du att du har gjort det här universumet? Ja. Oh my god. Jag har hjälpt till att göra. Kan du signera det här? Du måste ju säga oh my semi god. Du kan inte säga oh my god, du är typ ett hån mot sådana som honom. Liksom. Alltså, signera den här blocken. Så jag faktiskt signerar det. Alltså. Han kan inte signera så här earthly things liksom. Han är en celestial being. Liksom. Jag är inne på min sista vers med den här pickaxen. Ja, men vi har jättemånga trasiga pickaxes tillsammans allihop. Ja, jag har ju också 40 koppar. Så vi har många pickaxes. Har du 40 trasiga koppar pickaxes? Ja. Nej, jag har 40 trasiga koppar ingots. Här är vi Blaze! Mat! Oh my god! Vi har en Blaze! Hur gör man här nu då? Vi klickar bara med en Blaze Burner på en Blaze så fångar ni upp den. Oh. Så jag har den! Men nu har vi gjort vårt mål då. Ska vi gräva oss bara långt upp igen då eller? Så länge vi har tillräckligt mycket rötna pickaxes så går det. Kan ni båda gå in på dassan till det? Ja. Nu gick min hacka sen. Ja. Max. Nej, jag har ingen hacka. Jag har ingen hacka. Har Marcus en hacka? Ja, men jag har en hacka. Ja. Okej, då tar vi en hacka. Ställ det sist i kön liksom. Ja, jag har en hacka. Jaha, nästa hacka. Sist i kön. Sist i kön, okej, vänta. Måste gå bak. Oh my god, vi kom perfekt ut. Vad långsamma ni var. Vadå långsamma? Va? Vi tog en safe road alltså. Jag har varit här i 3 år och väntat. 3 år, men tid är säkert annorlunda för dig, doktor Tid. Och så är det inget eko. Kolla då. Nu har vi en Blaze Burner, kolla. Wow, vad kan man göra med en här som är så häftigt då? Ingen aning. Så då, nu har vi en jävla... mechanical mixer här. Okej, vad är det vi ska slänga i här då? Koppar zink. Och sen tar jag matar den här med kol. Och sen drar den här. Åh! Ja, där! Nu, vad fick du nu för något då? Brass! Men okej, vi behöver ju uppenbarligen yta för att bygga alla de här maskinerna. Vart ska vi börja? Alltså, vi kan inte bygga det här liksom, eller? Men om vi bara bygger en megafabrik här uppe då. Kolla på den här, inte den ganska cursed? Åh, du har snygga brillor. Alltså, jo. Hej då. Marcus, titta vad jag har gjort. Oh my god, vad fan är det här? Botaniskbord. Det här är mitt lilla stånd. Det är ett riktigt rejält stånd. Alltså. Här har du gång oss. Ja, men fan vad bra, tack. Du måste sätta en skylt här där det står max rejäla, maxade stånd. Här kommer den jävla hästen. Nej då. Ja, men vad fan? Det här är liksom en såg så här som är igång så jag måste bara kasta den rätt för att jag ska landa på sågen. Den här motorn här kommer vara liksom så här stadsmotorn, så alla maskiner vi använder till exempel här i pressen, här den här. Alla de här maskinerna kommer ligga på samma ställe här och
och använda samma motor. Så när vi väl får fler maskiner får vi bara uppgradera den motorn. Vad okay. fan gör ni här alltså? Vad i... Vänta, är det du? Maskineri. Det är skåningen ju för fan. Ja, fan, jag har gått många mil nu alltså. Jag har en magisk fjärd. Det är som en magisk spöna fast en fjärd. Alltså, för att vara ärlig, jämfört med dig så ser den fjärden inte magisk ut överhuvudtaget. För att du ser jävligt lite magisk ut. Men jag är därför den är magisk. Jag har gjort den magisk, okej? Okay? Oh my god, det här är ju fan bästa mackan någonsin. Du kommer få en bra macka här, okej? Okay? Jävlar, han gjorde en så bra macka att han dog. Ja, bara dog lite. Jag är så magisk, jag kommer ta tillbaka den här nu om någon sekund. Ska jag säga... Exakt här någonstans. Fokus, fokus, ett. Åh, shit, det gick! Oh my god! Pappa, du är fan magisk ju. Glassblower. Oh my god, what the fuck? Vad är det? Vad fan är det här? Glassblower. Så det är lilla huset, det är hela stadens el, va? Just nu är det hela stadens motor. Ser ni vad de skriver i chatt, eller? Tågräls. Vadå? De har gjort tågräls. Vi måste höja våran forskning. Jag kan bli en liten gruvbuggare, alltså. Det har varit nice. Det ska vara cool. Men då kan du kan ta den här armen så länge då, för jag behöver inte det medan jag bygger här bara. Ja, men vad fan, jag tyckte sist säga det. Är det inte lite farligt för dig att vara liksom i kopparom uppe vid elcentralen? Just det. Titta. Wow! What the hell? Carpenter, säg, vad kan du göra den här? Flera olika typer av trä och plankor. Kolla på den här. Det ser ut som flyttlåda. Nu ska jag käka en av Max mackor så vi ser om den smakar gott. Vadå? Fan vad det var god! Det gav mig mer än 100% liv! Jävlar! Kolla på täv! Jag har liksom ett hjärta mer än mitt liv är. Men jag har gjort en till cool sak. Har du gjort en till cool? Du kan inte göra så snabbt in på varann. Jo, titta! Oh my god, en vävstol! Ja, jag tror man behöver ull för det. Något sånt här! Oh my god, det är ull! Jag har gjort en till cool sak. Har du? Ja. Men fan, du kan inte göra coola saker hela tiden. Men förlåt. Jag får aldrig göra någonting. Det var cool. Titta. Wow. Vad är det här? Mason Stable. Jag har ingen aning. Är det för sten? Jag har någonting med brick. Hey. Jag har gjort en cool grej. Har du? Jaha, du kommer bli imponerad. Titta. Vad fan är det här nu då? Dynamit och redstone och skit. Ja, vadå, jag hur vet fan? Inte vad den gör. Kolla, jag har försökt lista ut hur de här kugghjulen fungerar. Så det är en kugg här som powerar den här grejen underifrån. Som sen går vidare upp i ett shaft upp till den och snurrar den. Så det börjar bli en liten maskin. Och sen har vi 4 stycken vattenhjul inne i det där lilla rummet här. Så jag hade velat göra att den här kuben var snyggare, men jag kan inte göra det just nu bara för jag har inga fina material. Okej, okay, så brass. What can we do with brass? Brass tunnel, brass lantern, brass. Det är en sån här vi ska ha. En deployer. Hallå? Jag har en gris här, vad vill du ha? Lägg den här i kanske. Men jag måste ha ett stängt, men lägg in den där. Kolla, det var en gris. Ja, men jag tänkte, jag hittade en gris på vägen så jag tänkte jag ta med den. Vad kulligt, vad kom den här med en gris? Jag har en gris. Jag kunde inte göra så, men fan vad bra. Jag vet inte, vad vill du ha idag? Packa med avokado och en ägg. Nej, inte avokado på, fan det är asäckligt. Nej, men det blir mätt av det, okej? Okay? Jävlar, vad flög en macka där. Du stod så här så att jag inte kunde se vad du höll på med. Alltså, vad flög mackan över dig och landade bakom dig? Ja. Oh my god, det är ju grym som helst, den mackan. Alltså, när tågen kommer igång, då ska vi ha ett frakttåg som levererar detta till mitten... punkten. Och så ska du ha din egna restaurang där. Och så kommer folk vilja köpa så här stora lass med de mackorna och grejer. Så kommer du behöva anställa så här snubbar som står och bakar mackor liksom. Ja, våran plan går upp i det sen. Ja, alltså fan, vi sa ju det här om dagen nu. Ja, exakt. Alltså, jag älskar hur man gör sandpapper. Ingen här. Gissa hur jag gjorde detta sandpappret.
Efter du var på toa? Nej, jag använde sand och papper. Guys, jag tror att vi officiellt har kommit längst nu när det gäller teknologi. Ooh. Vi har byggt dem här. Vad är det där? Det här är block du kan bygga ett crafting recipe i. Och vi ska bygga crushers. Och de kräver 21 såna här bredvid varandra för att crafta en grej. Åh jäklar. Så nu ska jag bara pumpa ut såna här. Jag vill inte dra ner din hype eller så, men det finns tydligen en kaka som har kommit längre. Va? En kaka? Vänta, snackar du om tåg eller teknik? Okej, men då får vi bara kämpa vidare och så får vi bli de som är bäst. Ja, kämpa! Ja, exakt. Bli bättre! Nu ska vi fan bli bättre. Ha mindre liv än en kaka! Kan jag avbryta er lite? Vi har ett offer här. Ett offer? Vad fan, vad är vem vi skadar? Ett offering. Jaha, ett offering. Jag är tillbaka från sjukhuset. Okej, det är alltså en grej som kan hjälpa oss att få bort tigern om vi vill det. Du får se med egna ord. Jag har nog ett rep här som kanske kan hjälpa er. Ett rep? Det är väldigt fint och väldigt speciellt. Är det som ett koppel fast för en tiger? Ja. Men rep kan man väl använda från typ berg och så och klättra ner eller? Kan man? What? Varför sa du inte det först? Såld! Du, vi har gjort en pangdeal här. Kolla här, jag har ett rep som ska gå använda. Hur använder man repen, Max? Du ska Max det borde väl han veta. Ja, men du sa... Han har dratt. Okej, då ska vi se. Där borta. Vad händer nu? Sköt en vanlig pil, eller? Nej, det var den sköt iväg. Jag plockar upp den bara. Nu har den använts nästan helt. Den suger ju. Var det köpan? Eller säljan? Ja, han har dragit. Alltså man hör ju att ni behöver mig med de här traits. Ja, alltså jag lärde mig typ exakt hur kugghjulen fungerar precis. Bara för att det vi har hört från alla andra är bara crafta en sån. Men jag har aldrig fått reda på hur du faktiskt sätter ihop en maskin. Och det var det jag ville göra. Vissa maskiner måste in, till exempel den här borren måste in underifrån. Den här grejen här, ser du att den har liksom ett rull eller en kugg i sig. Så den måste ha en kugg som åker in från sidan. Den här, åkte jag ner i hålet igen. Den här till exempel, den ska ha en shaft som åker in på kanten. Så alla maskiner har liksom olika sätt de ska poweras på typ. Och på det sättet så måste du lista ut hur du ska typ sätta alla kuggarna. Och du kan inte sätta två kuggar mot varandra så de grindar liksom eller någonting sådär. Utan den är liksom, den tänker på allting sånt där. Så här då är där vi gör brass. Vilket är det de försökte göra. Så jag slänger in lite sånt här. Det här är koppar. Vad är det där? Det här är koppar. Och sen slänger vi in zink också. Zink, okej. Och då, sen när vi väl powerar den här undre delen då här då med lite trä eller kol eller vad egentligen. Det var den vi hämtade i Nether, du vet. Ja, just det. Då kommer den blanda de där två och grilla det. Så att det blir brass. Så nu fick vi 8 brass här. Det var tydligen 8 stycken alla inom våra. För mig så det här är som en hand. Du vet, som han pekar med pekfingret. Vad tycker jag det? Det är det han gör. Det där är en deployer. Så praktiskt taget den är högerklick med musen i vanliga fall. Om du kan använda den som det liksom. Här kan man ta och slänga brass i hans hand. Så lägger brass i hans hand så är det att han trycker med det sätt. Han håller den liksom och försöker trycka ner den. Och sen lägger du sånt här där. Och då trycker han det på den. Vilket skapar de här grymmare blocken. Så du ser att alla de här maskinerna typ är gjorda av de här andesite-mallarna liksom. Ja. Så det här är liksom brass-mallar istället, de bättre varianten av brass. Liksom. Då får vi såna här block. Som då är bättre än de tidigare blocken som har varit de här. Jäklar. Så de här bygger du första maskinerna med, de här bygger du grymmare maskiner med. Så vi har precis kommit in i liksom the brass age nu. Så det finns många fler ages då, så kommer vara över hela raddan här och... Förmodligen, ja. Fan vad coolt. Alltså. Ja, exakt. Det är jävligt coolt. Vi har inte kommit till tågen än. Alltså, det är ju... Vi kan tydligen bygga spår med den här. Så vi har kommit till den punkten då vi kan börja bygga tågspår. Men det är inte lönt att göra det just nu, för att tågen är mycket dyrare, så... Vi kan bygga tågspår och få det att se coolt ut, men vi kan inte bygga tåg. Nej, okej. Eller så vitt jag vet i alla fall.